Hej och välkommen discgolfvänner till Nationella Touren 2021, deltävling 2 från Linköping med spel på Rydskogens discgolfbana. Det här är runda 2, front 9. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag heter Henrik Nordberg. Ja, och nu har vi fått ihop ett lead card. Ja, av rätt så bra klass får man nog säga. Christian Bengtsson, Linus Karlsson, Max Wojtnik och Robin Willman. Så ja, nu är det bara att hålla i sig. Ja, det här är kul. Alltså, ja, vilka scores de har med sig från runda 1. Ja, och vi ser att Christian hade faktiskt en ledning på 2 kast ner till Robin och Max. Ja. Linus är med i krokarna där också. Hål 1, 74 meter, par 3. Ja. Det är smalt och det är stockar och sten kan man väl säga. Men, Och höger dogleg, för det är en precis, 90 graders böj nästan. Ja. Och här har vi Christian då. Ser ut att landa kort. Kastar putter där. Jag tror att den skymdes precis av toppbandet på korgen där i perspektiv så att säga. Och här har vi Robin Willman. Går tajt. Går lite tajt, ja. Men, går långt ser det ut som också och ser ut att ha en stökig väg fram. Ja. Max Wojtnik. Jajamän. Det ser väldigt bra ut. Ja. Parkerat mer eller mindre, va? Två meter från pinnen kanske. Mm-hmm. Och här har vi Linus Karlsson. Ja, också ett bra kast. Sprätter iväg lite grann åt fel håll, men Linus är ju en riktigt grym puttare, så det där har nog han bra chans. Det ser svårt ut. Ja, lite trist läge för Christian här. Oj, vad nära, men vad bra från det. Jag menar, knästående och behöva sträddla ut visst. Långt som han gjorde. Så. Ja. Vi ser att Robin får också gå ner i någon lite djup och halvknepig position här. Mm-hmm. Är på korgkanten där. Ja. Och Linus har någonstans runt 10 meter till korg därifrån, va? Ja, men faktiskt. Ja, bra försök. Också nära. Mm. Men Max, den där går inte att missa. Nej. Det gör han inte heller. Får med sig en birdie där. Ja. Robin för en, ett par. Då snyter Max ett kort, eller förlåt, ett kast på hela kortet här direkt. Då. Mm. Ja, han börjar öppna bäst där. Och det här är då toppfyran i hela tävlingen just nu. Då ser vi att Max Wojtnik är ju på en andra plats. Jajamän. Det är tidigt. Så. Ja, absolut. Vad men i alla fall. Hända. Ja, precis. Hål 2, 126 meter, par 4. Mm. Nu är man ju ordentligt inne i skogen här då. Och hålet svänger ju höger. Långt. Hela vägen bort mot korg kan man väl säga då. Ja. Och inte onödigt mycket utrymme på fairway kan man väl säga. Det gäller att hålla sig på den där linjen nu då. Ja, det gör ju det. Max får fram den där forehanden bra. Mm, hamnar lite till lite väl tight höger där då, men jag tänker ska inte nog inte vara fullt så kanske är tight. Ja. Ja, Christian är nog nästan på snudd på samma fläck som Max där. Det såg ut att vara väldigt nära där. Mm. Ja,
Oj. Ja, Robin snitt. Håller ut den där lite mer. Mm. Men ja, den är väldigt nära där den också. Mm. Ser ut som de har hamnat lite till höger, mm, de tre första. Då ska vi se, då har vi sett ett forehandkast med driver, två putter, Annie, och sen nu kommer Linus och kastar Annie med något som ser väldigt vasst ut här. Mm. Så det är lite olika taktiska val här då. Ja, han tog ju träd, eller ja, han är där på någonting. Det var synd, det var intressant att se vad den där disken hade hittat på faktiskt. Ja. Är det här? Det är Linus. Ja, där är det. Så tar han högt i någon gren igen. Ja. Fin känsla. Ja, verkligen. Får ju fram disken helt okej. Okay. Ja. Ja då. Kan det vara 7, 8? Där någonstans. Ja, men det här är ju inte... Ja, han ligger ju... Ser helt jag okej. Trodde det var tajtare än vad det var faktiskt. Men han vek inte över disken kan... tillräckligt tyvärr. Ja. Han är... Ja. Ja. Kanske till och med inte... Den håller ju inte linjen riktigt. Nej, sen tyckte det såg ut som att den liksom la sig rätt så hyggligt nära korgen då. Men ja, vi får se här lite grann vad som händer. Mm. Robin då... Oh, vart har den där vägen? Det där ser ju väldigt bra ut. Ja. Han är 3-4 meter bakom korgen där någonstans. Det här är Linus tredje kast nu då. Ja. Oh. Det är ungefär så nära det kan bli utan att den sitter. Ja. Ja, det är coolt. Mm, här har vi Max. Det är för birdien det här. Ja. Oj. Han seglar förbi helt där. Okej. Okay. Mm. Ser ut att ha ett lika långt tillbakakast. Faktiskt. Ja, lite kortare i och med att, att Christian då får gå före och sätter sin birdie. Mm. Han jobbar sig precis över korkanten. Ja. Så här har vi Max. För par. Mm. Nej. Kedjar ut. Ja. Robin får också med sig birdien. Snyggt. Mycket. Där är det bogey på Max. Mm. Och Linus har en liten tapping kvar för sitt par då. Efter att ha satt en väldigt långt försök där precis på korgkanten då. Ja, han är inlett lite trevande kan man väl säga. Mm. Så här har vi då Christian Bengtsson och Robin Willman varsin birdie. Yes. Max Rigitnik tyvärr. Du är på sig en bogey. Ja. Ja. Men det finns många hål kvar att spela. Det gör det. Hål 3, 136 meter, par 4. Ja, det är den här lite tajta inledningen här då med den här hela gänget med högstubbar då. Ja. En, var det en thumber? Eller ja, tomahawk? Något åt det hållet. Och Christian tar ju bort dem där i spel direkt genom att... Ja. Men den kasta rullar, högt. Ja, rullar tyvärr in spänker höger där. In lite höger, ja. Ja. Robin kastar något flippigt högt. Superhögt det med. Mm. Och det ser ut som att... Driftar av lite mycket vänster där, ja, men... Han har inte lite utanför på... Ja, okej, okay, nu kan vara så fram. Pass långt fram där. Okej, okay. Ja, men då tror jag han har någon liten forehand pitch ut där bara så kommer han vara där nere vid korgen. Ja. Och så har vi Linus här. Heiser flip. Missar den björken. Det gör den. Jag missar en hel del. Men är på någon annan liten grunka där. Men ja. Ja, hade den missat det sista trädet. Då hade de varit framme vid korg där, tror jag. Det såg väldigt lovande ut. Ja. Max då går forehand. Oh. Oj. Där tog det stopp. Ger den där forehanden en till chans. Mm-hmm. Det
där framme till höger ser vi korgen. Om en bra skip kan det bli jättebra. Oj. Ja. Gick den långt? Ja, titta. Ja, det får han fram riktigt skapligt. Ja. Med tanke på den höjden så ja. Trodde jag inte att han skulle komma så långt. Ja, men det är jättefint kast. Det är några hällar och grejer där borta. Så är man på dem då kan man ju få risken att gå väldigt långt trots att man touchar backen då. Christian har lite stökigare på väg fram. Mm. Men det här ska inte vara några problem att få fram disken. Och det är inte heller. Nej, det där gör han bra. Mm-hmm. Och Linus kan pitcha fram en liten forehand här med putter. Ja. Ja, visst. Det är ganska stoppvänligt. Där på green. Ja. Med alla rötter och sånt där som sticker upp. Ja. Ja. Där såg vi att Robins läge, det var ju riktigt bra. Han bara lägger fram en liten hyzer putt mer eller mindre där. Och sen är han framme vid korgen. Precis. Det här ser inte lätt ut. Det här är för en eventuell birdie faktiskt. Och den fixar han. Ja, det är helt vansinnigt. Ja, det var, faktiskt, det var riktigt bra. Ja. För det är ju ingen vidare drive han får iväg. Och sen andra kastet är ju bra. Men knappast men en drömläge om vi säger så. Nej, så och sen när vi går in på knästående. Ganska lågt i tak. Ja, det är liksom, ja, precis. Ingen höjd att jobba med heller. Nej, det gör han sjukt bra, Max. Väldigt snyggt. Mm, Linus också. Ja. Birdie. Och det här är då Christian för paret. Mm-hmm. Ja, visst. Och Robin har en liten tap-in för birdien då. Ja. Och har ju också löst det här riktigt, riktigt bra. Jajamän. Tyckte alla fyra gjorde det här suveränt bra med tanke på vart diskarna hamnade. Ja, men absolut. Det är tre birdies då. Och ett par. Ja. Det är fortsatt Christian i ledning. Två före Max och ett före Robin. Men de börjar knapra i kapp nu här. Ja. Så. Hål 4, 150 meter, par 4. Precis. Och det är ju både lite generöst med plats och lite smalt här och där. Men framförallt har vi den här avslutningen med vatten då. Mm-hmm. Eller vad det är. Ja, något mystiskt där i alla fall. Vätska här, ja. Så kan vi ju säga. Eller? Eller, ja. En form. Ja. Men det är det här första placeringskastet som är så viktigt för att plocka isär det här hålet lite grann. Då. Och jag tycker väl att Robin ser ut att lyckas med det där. Du menar typ sådär? Riktigt, riktigt bra. Ja. Ja, riktigt bra placering på den disken. Mm. Det här ser väl också riktigt skapligt ut, va? Det är på ett träd där. Frågan hur mycket det där kortade. Nog avkastet ganska mycket där, är jag rädd. Mm. Men det gick inte så mycket till höger, såg det inte ut som i alla fall. Nej. Och så har vi Max här då. Riskerar den här att bli lång istället. Det såg ut att vara samma läge där Gustav under runda ett placerade disken. Mm. Kanske lite kortare. Ja. Gustav Dahlén som vi följde under runda ett också. Spelade väldigt bra. Mm. Räckte inte riktigt till lead card, men han satte trots det ihop en väldigt fin runda. Jordan. Ja, Christian smäller i en gran där. Kommer väl att ha lite så där halvjobbig linje där. Mm. Frågan är om man vågar gå för green därifrån också. Jag undrar det alltså. Ja, det här ser behärskat ut. Ja, den får han fram helt okej. Ja då. För tusan. Sen tror jag ju inte att han kommer gå för den putten om man ska vara ärlig. Men, för då har han ju det här
vätskan, vattnet, ja, precis bakom. Men däremot gör han det ju enkelt för sig att få med sig paret. Då. Oj, nära vattnet. Det var nog kanske tur att det tog. Ja. Men det är ju duktigt offensivt kast för Linus. För jag tänker att det var ju greenen han ville komma åt där. Så att... Och här ser du, han är i samma linje som Gustav Dahlén. Ja. Det är inga fel att hamna där faktiskt. Nej, då. Ja, han gör på lite grejer där. Men... Tyvärr. Robin då, vad får du till med det här nu då? Ligger också rakt in mot kormen. Samma lite dödsputt. Ja, men precis. Det är det där vattnet som kommer vara bakom korgen för Robins del där. Mm. Då. Och ganska nära in på korgen dessutom. Bra försök. Verkligen. Det är en liten sarg där till höger också. Ja. Inte så hög dock, men rullar disken så tar det stopp. Jag får nog ta och äta upp det jag precis uttalade nyss. Att ja, men jag tänker, där, men... de kör ju Heiser puttar, så att det är inga sådana raka laserbrylar som kommer farandes. Det här är för birdien, va? Det här är för birdien. Ja. Och det här är rakt mot evigheten, kan man säga. Ja. Klart han skulle gå för den där, för det var inte långt. Par på max. Jajamän. Och det där blir ett parframe vi får med oss från hål 4. Ja. Så blir det. Och där var det klart. Mm. Ja, oförändrad total. Yep. Efter mycket ord om här, inte riktigt. Nej, det är nej. Bara 4 spelade hål än så länge. Men fortsatt väldigt jämnt. Så det här är en spännande tillställning. Mm, det är ju det. Hål 5, 113 meter par 3. Ja. Längden är ju ingen större utmaning, men det är ju hur hålet ser ut. Från liksom kanterna av fairway är ju inte att leka med. Så en liten... Det är ju tajt. Disk som sprätter ut åt något håll här, då kan det bli väldigt jobbigt då. Mm. Och om det dessutom sker tidigt så riskerar man att hamna OB. Så att hålla sig över fairway är det man behöver göra. Och det ser ju Robin ut att lösa bra, tycker jag. Om den där kan jobbas in lite grann så blir den väldigt bra. Och det blir den. Vart har vi korgen? Ja då. Ja. Suveränt. Kan det vara någonstans 6-7 meter kort om korg kanske. Något sånt där. Väldigt fin kast. Ja. Den smiter ut lite tidigt. Precis. Där. Men han klarar OB-t, va? Är ju förbi OB-t, det är han. Men har ju ändå en bra bit kvar till korgen därifrån. Mm. Kommer fint, va? Ja, den blir lite tajt på vänstersidan. Då. Lite för mycket, ja precis. Ja. Ja, den har fått lite mer törn. Ja, så precis. Så det är ju smitigt förbi där. Väldigt bra. Här har vi Christian. Det här ser ruskigt bra ut. Från tee såg den ut att vara ett ganska skapligt ace run faktiskt. Ja, men den var nog lite kort där. Ja, det är ett försök. Det där är definitivt ett försök. Ja, varför inte? Ja. Ser vi att regnet har kommit också? Mm. Snyggt. Men nu ser vi att Christians disk var nog ganska mycket kortare än vad den såg ut att vara från tidigare. Ja, men absolut. Ruggigt fin putt alltså. Det där är en riktigt fin birdie han får där. Mm-hmm. Vad kan det här vara? 8-9 meter. Sånt, va? Oj, vilken fin handled också. Ja.
Ja, den där putten är grym. Ja. Bra tryck i den. Ja. Här har vi... Det är Linus för par, va? Mm. Från blåbärsriset. Ja. Ja, visst. Ja. Och så ser vi Max vita disk ligger där. Så det var, knapp meter från korkanten. Precis. En enkel tap in på honom. Ja. Sådär. Mm. Ja. Christian och Robin. 14 under kontra 13 under. Jajamän. Mm. Men det är hyfsat jämnt. De här fyra herrarna emellan. Otroligt jämnt så här långt. Så det här är Hoppet. Väldigt, väldigt spännande. Mm. Hål 6, 87 meter, par 3. Ja, kastar sig lite grann med något slags lite svepande krön där inledningsvis. Men det är väl det här spikraka kastet bort mot korg man behöver få till här. Ja. Men hela det här gänget är ju grymma putterkastare, så det här är väl ett hål som passar dem alldeles utmärkt. Ser bra ut. Ser vi Robin kasta ett... Snudd på perfekt kast. Otroligt snyggt. Mm. Är det bättre så är det ni, kan man väl säga. Ja, perfekt. Då race. Ja, ja, jätte, jättefint kast. Så han var väl en, så här, en 80 cm ifrån ett race. Ja, precis. Om man tänker markhöjden. Oh, nej, där är det flipper för Christian. Ja. Men är ju ett stycke kort om korg där. Lite svårt att avgöra så där, men nog är det nog en 15 meter i korgen därifrån, tror jag. Ja, en bit. Linus. Ja, det här ser också ruggigt bra. Heise flippar upp den där då. Och ja. Ja, han och Robin hänger ut där nere vid korgen. Snyggt. Max, får du fram den här då? Är det Sensei han kastar, tror jag. Möjligt. Jag har sett honom kasta sensei suveränt. Ja. Snyggt. Så att inte helt omöjligt. Men går en aning höger. Mm. Men därifrån är det inga problem att få fram. Nej. Till och med till en birdie chans om man vill det, menar jag. Ja. Ja, det här är gott och väl 15. Det är nog 20 plus det här, va? Mm. Och vi såg även att Max disk skymtade precis bredvid Christians. Ja, ger den där ett försök. Yeah. Aha, som du sa innan, där är den där lite höga heiserputten då, som bara tar tvärstopp när den går ner i backen sen då. Ja. Ja, då kan man ändå gå för det. Ja, absolut. Våga också så man inte får längden om man nu skulle missa, menar jag. Ja, och Max hopputtar där också. Ja. Och, men ligger precis framme vid korgen där. Där ser vi Linus från Massey Burden. Mm. Mycket bra spelat. Robin. Ja, visst. Likaså, ja. Och det lär väl bli par på Herr Bengtsson och Max. Yes. Tajtar till sig lite grann här. Mm. Mm. I alla fall toppduon Christian och Robin. Bägge två nu 14 under. Ja, visst. Och både Linus och Max 11 under. Jajamän. Det går inte att få det så mycket jämnare än så här faktiskt. Eller? Nej, det gör inte. Hål 7, 141 meter par 3. Mm. Ett hål som våra juniorer från den sändningen kämpade lite grann med. Och vi såg birdie här nu på feature card i runda 1. Och nu har vi lead card här. Vi får väl se. Det kanske blir någon lite mer birdie nu här. Mm. För de har ju definitivt arm för det här. De här gossarna har längden för det. Ja, 141 meter är ju hyfsat långt för en par 3. Ja. Och Robin som vi ser här, det är 141 meter. Det är ju inga som helst konstigheter för honom. Men jag tror han ligger nog ganska liknande som Victor gjorde där från runda 1 faktiskt. Kort och vänster. Men, men det bra. Betyder ju inte att det är dåligt. Nej, absolut inte. Så att, Här har vi en till som kan kasta långt. Linus Karlsson. Ja, det tycker jag han får fram bra. Kastar den på lite flex. Spelar in den i sluttningen där. Jag tror han och Robin ligger... Ja, nog likadant, va? Ruggigt nära varandra där. Ja,
turnar över lite grann. Ja, den där kommer inte hinna tillbaka. Tyvärr. Ja. Men, det finns fler birdies att hämta. Ja. Max kastar också den här lite på flex. Så den här börjar på att jobba sig tillbaka. Ja. Ja, bra kick där. Den kommer ju ut och landar mitt på kullen. Ja. Rakt mot korg, tror jag. Kan det vara 6-7 meter från korg? Ja, något sånt där. Där någonstans i krokarna. Ja. Oj, oj, oj. Ja. Räddad av grenarna. Ibland är det bra med täta grenverk. Ja, precis. Ja, här ser vi Robin. Ja, den är inte helt okomplicerad, den här putten. Ja, jag tror inte det. Men undrar om det är en sån liten tunnel där. Och titta. Han är ju på grenarna också. Han var ju på en gren där på slutet. Ja, precis. Ja, snyggt. Grymt snyggt faktiskt. Ja, det fick vi en repris. Och ser man ser att disken ändrar ju lite grann. Den vrider sig. 3,5 meter från korg så träffar han grenar. Men det är bra tryck i den. Och det gör ju att disken går i. Här har vi då Linus. Mm. Ja då. Ja. Det var Linus andra birdie. Det var även Robins andra, så att har de vaknat lite grann? Ja. Jajamän, snyggt Max. Även han får med sig en birdie. Och det är viktigt om man vill haka på i det här racet. Ja, och sen nu här ligger ju Christian för par. Så du tar ju alla ett viktigt kast på honom då. Som du har varit het hittills. Och Robin, han går ju om nu. Ja, han gör ju det till och med. Ja. 3 birdies har vi med oss. Och det är Linus och Max uppe på 12 nu. Det var 2 efter tvåan. Ja, det är så. Och 3 efter Robin då som är just nu i täten. Hål 8, 189 meter par 5. Jajamän, in i skogen och placera dina diskar väl. Så den här birdien är väldigt, väldigt rimlig. Men det gäller ju att inte vara av den här fairwayen för då är... Det kan ju vara väldigt stökigt på sina ställen här då, vilket vi såg till exempel från Fikar där som hade det kämpigt här. Dennis Sigelström, han gick ju en helt djungelväg han nästan. Han fick kriga sig hela vägen fram till korg faktiskt då. Robin är först ut här. Släpper den här på Annie. Är på någonting där. Och dimper ut höger där. Ligger det där... träddungen, eller man ska kalla det där. Ja, det där är ju ett tufft läge. Alltså. Det, vi såg ju de var... 2 spelare hade vi där inne. Ja, runda 1, så de att, harvade på rätt bra där innan de fick ordning på det sen då. Linus då. På någonting där va? Tur där. Ja, eller, ja. Han är på 2 träd till och med. Ruskigt flyt 2 gånger om i ett och samma kast. Ja. Sen är det såklart, han vill inte vara på de där träden, men ska man vara på dem så ska man vara på dem på det där sättet för det, absolut. Han ligger ju men riktigt bra där alltså. Sen är det väl såklart kortare än vad planen var, men Max är lite för brett vänster, lite rak där och där inne ligger man inte helt lätt. Nej. Eller man har ingen lätt väg fram, så skulle jag säga. Här kastar Christian Bengtsson forehand. Tycker jag gör ganska bra, faktiskt. Men är det, lite för mycket till vänster. Är det risk för att han kan bli felciterad här? Men när det inte Christian Bengtsson säger att har man kastat forehand, har man haft en dålig runda. jag tror det. Jaha. Men det, jag kan vara tvungen att dementera Christian det. Men Bengtsson kan återkomma om den biten. Så kan vi ta upp det under någon annan postproduktion. Jag har
bestämt för mig att jag har hört det på någon podd eller något sånt där. Okay. Så att, ja. Han gillar backhand alltså? Ja. Okay. Ja, Robin han kastade emellan. Vi diskuterade uttalanden. Oj, vilken väg var det där? Det var ett coolt kast. Ja, det var det. Men han är på någonting annat där då. Det ser ut som man går Dennis Sigelström-vägen lite grann. Ja, det var faktiskt en kreativ väg. Ja. Ja, ja. Såg väldigt coolt ut. Mm-hmm. Ja, med tanke på hur de här killarna kastar så de vägarna de hittar, det gör ju varken du eller jag. Nej, så är det ju. Jag förstår hur jag menar. Ja, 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 verkligen. De har ju det trycket som behövs för att ta sig fram de här vägarna. Vi andra kan... Ja, tittar ju inte ens åt samma håll ibland. Ja, först klippa en gren och sen ta sig igenom ett träd. Det precis. Brukar ju kunna ta stopp i alla fall. Någonstans där på vägen tar det stopp då. Ja. Ja. Det här är hans Christians tredje. Mm. Ser ut en bra linje. Ser ut en jättebra linje. Oj, oj, oj. Den där är ju hur nära som helst att gå i. Suveränt kast. Oj. Ja, vad häftigt. Det var häftigt. Ja, det var det verkligen. Här har vi Max disk. Ja. Hade ju potentialen där, men den blev tyvärr lite stabil på slutet där och drifter av höger. Hade den håller den där kurvan ner i backen, då hade den varit där nere vid korgen. Då. Mm. Jag missade riktningen lite grann faktiskt. Se om Robin då. Han kan få ner något där i grytan där korgen står. Det här kommer gå vänster, va? Ja, kort. Ja, den där birdie-putten är inte helt okomplicerad. Nej, den är görbar, ja, men inte lätt. Nej, verkligen inte. Och här har vi Linus, han har bara tre diskar och val. Fyra med den som ligger på marken. Ja, då. Precis. Det gör han jättebra. Ja, det är fantastiskt alltså. Vilket snyggt kast. Ja. Det är klass på spelet nu. Det får man då säga. Det är, här pratar vi ett par växlar till alltså. Ja. Och även när det gäller scramble-spelet. Ja. Även om de missar. Uff. Oj, oj, oj. Så är det ju helt andra linjer och försök. Ja, han hade inte så mycket annat att göra i det läget. Nej, det är bara att försöka sprätta fram disken där så nära som möjligt. Precis. Är det här Linus för birdie? Jajamensan. Ja, det var det. Han knoppar. Ja, det gör han bra, Linus. Ja, han knoppar i kapp. Mm. Och där är Christian också för... Ja, det är mer eller mindre en tap-in han får i där. Snyggt. Efter att ha varit ruskigt där och satt en igel från långt håll. Ja, men jag tänkte säga det. Vilket tredje kast han gjorde. Ja, det var jättehäftigt att se. Mm-hmm. Och Robin hålar ut en par putt där efter att ha varit ruskigt nära birdien. Och Max lika så. Ja. Och det ser vi här nu då. Att den är Christian och Robin lika. Delad ledning, ja. Och Linus tog ett kast på Max där då. Och är nu 13 under par. Men två Max är bara ett efter Linus då. Så det här är ruskigt nära. Ja. Eller det är tight menar jag. Tight, ja. Sex par. Nu är det mycket här. Alltså, du håller på. Och jag med. I alla fall. Hon 9, 65 meter par 3. Mycket svammel. Ja. Ja. Men smalt och lite uppför kan man väl säga. Det kan man säga. Vad roligt. Ja, Linus börjar i alla fall. Amen. Mm. Den där kommer att gå lite höger, va? Och sen han dessutom på någonting där och går ganska mycket höger där. Ja, lite oflyt för Linus där. Ja. Och så är det Christians tur. Åh,
Oj, vilken oturlig kick där. Jag tror han och Linus Diska ligger snudd på varandra där borta faktiskt. Det såg ut att vara precis åt samma ställe. Ja. Ser bra ut. Ser väldigt bra ut. Oh, vilken bra träkick där också. Ja, det var bra precis. Och att den sprätte vänster ja, också. Ja, visst, visst. Ja, det är schysst. Här har vi Max. Kastar sensei igen. Okej, du, den där drog iväg långt höger. Ja, det gjorde ju det. Ja, här har vi Linus då. Ja. Och där, okej, då står Christian där borta vid sin disk lite längre fram då. Oh, ja. Och precis förbi korgen alltså. Ja, det är så nära. Det är så coolt att se Linus, för alltså han är ju sjukt nära egentligen hur långt den där är liksom. Har han någon slags putt och går han ju för den. Liksom. Ja, har han någon linje mot korgen framförallt så... Ja, det är så imponerande att se honom spela. Så det... Ja, här ser vi Max. Han har också en bra bit till korg. Så där ja. Snyggt, Max. Mycket fin birdie där. Men vad fint att han har över den på en Annie också. Där. Ja, visst. Ser vi härifrån. Tar sig förbi runt den där tallen och rundar den där lilla rönnen. Smack. Ja, det var schysst. Riktigt snyggt. Och viktigt för att hänga med... Ja, ja. De andra nu, det gäller ju att också... Robin tappar i birdien där, mycket bra. Det gäller ju för Max att den inte tappar. Ja, ja visst, visst. Ja, vi är framme vid hål 9 redan. Ja. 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 Front 9 avklarad. Det ser vi att Linus lägger i sitt par. Men vilket spel alltså. Ja, liten högre växel. Ja, det kan man säga. Kan man säga. Christian Bengtsson... 3 under, Linus Karlsson 4 under, Max Rigitnik 3 under, Robin Willman 6 under här på första frontline under runda 2. Och jämnt i totalen. Oh ja. Absolut. Men även om det har blivit lite små omkastningar. Men ja, det är många hål kvar än. Det är det. Ja. Vi tackar för oss. Vi hörs på Back 9. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag är Henrik Nordberg. Hej. Hej, hej. Hej, hej.